12 upp till 3. Låt f av x stå där. Är lika med a igen. A multiplicerar med x genom 2x. Addera med 3. Och undersöka om man kan bestämma talet så att f av x är lika med x, är den som de vill att vi skulle titta. Som ni ser nu, det här är funktion, inuti funktion, om man säger så. Så vi har två funktioner inuti varandra. Så om den här, om ni ser att den här är den här hela den där, jag hoppas att ni ser det. Kanske det är lättare att göra det med grön. Den här är exakt samma som den här. Som är lika med den där. Så skriver jag också f av mig med blått. F av a multiplicerar med x genom 2x adderar med 3. Det skulle lika med x. Och nu den här skulle sätta in. Jag gör så här nu då. Jag är lika med så där nära. Så skriver jag så här. Över a. Min x motsvarar den här. Hela den här. Så alla x här som ni ser här. Vi sätter in den här, det här värdet. Så har vi ax genom 2x adderar med 3. Genom eller dividerat med 2. Multiplicerar med samma sak. Vi har x där. Så ax genom 2x adderar med 3. Och sen adderar med 3. Vi har fortfarande 3 där. Den där skulle lika med x. Om vi multiplicerar in då, så har vi a uppe till 2 x genom 2x adderar med 3 dividerat med 2ax genom 2x adderar med 3 adderar med 3. Så om jag förlänger den här med 2x adderar med 3. 2x adderar med 3. Det skulle lika med x den där då. På höger led gör jag inte så mycket. Så har jag a uppe till 2x genom 2x adderar med 3. Det plusarar med. Den här är min gemensamma. Och jag gör så här. Dividerat med första. Så har jag 2ax adderar med 6x adderar med 9 genom 2x adderar med 3. Och det skulle lika med x. Och då har vi a upphöjt till x, upphöjt till 2, multiplicerar med x genom 2x plus 3. Multiplicerar med 2x plus 3 genom 2ax adderar med 6x adderar med 9. Är lika med x. Som du ser nu, den här motsvarar 1. Så har jag a uppe till 2 multiplicerar med x genom 2ax adderar med 6x adderar med 9. Är lika med x. Så om jag dividerar båda led med x. Om jag dividerar båda led med x så får jag a uppe till 2 genom 2ax adderar med 6x adderar med 9 är lika med 1. Där är vi nu. Jag skulle kunna
utöka sidan på den här andra sidan så att vi kommer till, där är vi nu. Så om nu vi ska multiplicera båda led med den här. Så om vi multiplicerar båda led med 2ax är därmed 6x är därmed 9. Så får vi den här ekvationen som vi skriver på den här sidan. A upphöjt till 2 är lika med 2ax är därmed 6x är därmed 9. A är en konstant, det vet vi redan. X är inte det. Så i höger led finns 9. I vänster led det finns A upphöjt till 2. Det vill säga A upphöjt till 2 är lika med 9. Kom ihåg det. I höger led finns 2ax plus 6x. Men i vänster led det finns ingen x. Vi har 0x. Så om jag ska faktorisera den här då. 2a plus 6 multiplicerar med x. Det vill säga är lika med 0x. Så att x multiplicerar med 2a plus 6 är lika med 0x. Det finns ingen i vänster led som ni ser här nu. Det finns ingen x, så det är 0x. 0 multiplicerar med x är 0. Så att om jag dividerar båda led igen med x så får jag 2a plus 6 är lika med 0. Så drar jag båda led med 6 så får jag 2a är lika med negativ 6. Dividerar jag båda led med 2 så har jag a är lika med negativ 3. Ska vi, om vi, nu förstår ni att det här är a är lika med negativ 3. Jag ringer in där nu. Vi ska använda samma princip här nu då. Vi kan bara gå upp så. Vi ska använda den här. Den här. Jag ska använda den här för att, att titta om det är sant att den sidan är lika med den sidan när jag sätter in a är lika med negativ 3. Så a. Så det här negativ 3 i kvadrat. X är lika med 2 multiplicerar med negativ 3 multiplicerar med x är därmed 6x är därmed 9. Så har vi, är det lika med x då? Det var den som vi vill titta. Så har vi 9x genom negativ 6x är därmed 6x är därmed 9 är det lika med x då? Den här är 0. Så vi har 9x genom 9 är lika med x. Så vi har x är lika med x. Det funkar det.